Hej! Johan Viktor heter jag och jag är huvudlärare för utbildningen Agil projektledare hos IOM. Eh, jag kan tänkte kort presentera mig. Eh, jag skulle säga att jag är något av en agil nörd, minst sagt. Jag tycker att det är superspännande med det agila. Inte bara metoderna som sådana, utan även hur faktiskt man faktiskt gör för att skapa agila organisationer. Hur leder vi agilt? Hur är vi agila? Den agila projektledningsutbildningen är superspännande för att den tar in ett sånt brett perspektiv. Vi tittar inte bara på metoderna, utan vi tittar även på ledarskapet. Vi tittar även på hur vi kan transformera organisationer till att bli mer agila. Vi är även inne på aspekter kring juridik, affärsmannaskap, förändringsledning. Så jag rekommenderar det varmt. Sök till agil projektledare hos IOM.